Slotten här nu. Det här är klubbplotten. Jo, det står ju här. Det är viktigt, dinosaurier ska du ha sig alla hon. Alex har valt det här. Okej. Ska jag liksom löpa på det? Toa på film. Det står inte på norsk. Hur GG är man antagligen den? Komplett. Jag har fått klara alla... Prøv å slå de rekordene, ja. Compete in all... Eller Johan input. Norge er vel mest sannsynlig ikke her, så... Norge kan ikke være med. Jeg kunne ha tatt England. Ikke opp, det er i hvert fall. Får man lyssna på allas national anthem? Ja, ta grekerne. De gamle grekerne, vet du. Ja, hvis dette er som track and field, da blir det... Den franske er jo den feteste. Ja. Er det ikke det? Eller den er jævlig fet. Ja, den er fin. Marseillaise. Er det så den heter? Eller hva heter det? Hva er Marseillaise? Le Bleu. Le Bleu. Le Bleu. Le Bleu. Men dere må legge den. Ja, så de er blå, ikke? Nei, men vi spiller bare en player. Sorba, det går ikke. Må konkurrere mot hverandre. Sorba. Er ikke det gøy? Ja, det er C-Spacemaker. Hva er Grekenland? Den olympiske elden er tend og duvorna frisleppta. Sommarspillen er offisielt åpnet. Ja, du skal legge navnet. Idrottsmenn fra 8 ulike länder har fått sette dine ulike talanger på prov. Då chansen at overglense dem alle. Tävla i simning, simhopp og ulike friidrottsgrener. Vel hvilket land du vil representere og sikta på guldmedaljerne, eller kanskje til og med nytt världsrekord. Både land og navn. Mossen. Du må trykke en til for å... Det er lugnt med whisky nå. Nasjonalsangen. Takk, Mossen. Ja, og du må være med. Fan, skal jeg også... Skal alle spille? Ja. Ingen kommer undan, altså. Nei. Jeg som trodde at... Hvem på hvilket land er du? Jeg er Grekland. Hvilken er Grekland? Det er det. Viva la France! We surrender! USSR! Hva er Japan? Får man vara USSR så här dags? Ikke i dag, men det er ikke oppdatert. Så de er fortsatt med. Ja, USSR. Da må du være med USSR. Eller Østra Tyskland. Østtyskland? Hvor er Vest... Men er det alle landene man kan være? Fan, jeg blir Tyskland. Jeg skulle bare lyssna på låten. Du blir Østtyskland? Vi har jo ingen Play 4. Don, sikkert. Eller må det være sånn 300? Pole vault! Å nei. Pole dancing? Nei, det er stavsprøng. Men er det du nå, da? Nei, hva heter det på svensk? Jo, Alex. Jeg ble vist oss Tyskland, ja. Jeg mistenkte det, helikopter, for det stod E. Hvor var det? Try this jump? No. No. High pole eller low pole? Men det er ikke det. Først må jeg skal trykke på her, da. Oi, du fikk ikke lang løpefart, da. Det skulle vi bare fra meg. Du får ikke noen tips. Er det du eller ja? Jeg må bare vite hvilken klant jeg skal trykke på. A second try. Alle får to... Oi. Det var ikke langt unna. Hvor mange forsøk får man? Really? Vi sitter og knekker. Nei, det var ikke Kenneth. Det var ikke som track and field, precis sånn. Vi sitter og knekker oss, men det kommer gå like dårlig for oss. Nå skal vi finne ut om Kenneth er bedre med staven. Bedre bekjempet. Jeg tar en lagunstaven, ja. Ja, det gjør jeg. Skulle du hente et drikke, eller nei? Jeg vet ikke hva jeg skal drikke på. Jeg sitter oppå. Det var ikke så lett, da, det der greiene. Men du setter seg på oss. Er det noen som har klaret det? Nei. Som jag vinner. Jag tycker vilken knapp vi ska trycka på. Nej, det vet jag inte. Sticka kniv! Sticka tål! Jag är lite usk på hur man löper. Jag blev en fågel. Du har en fågel.
Track and Field har jag flera, till flera konsoler. Jag hörde både till N64 och... Är det var Track and Field 2 armbrytningar? Var det att du skulle spämma bägge knapparna eller bara en? Track and Field var det på näs är det två knappar, men... På armbrytningar, till och med på armbrytningar. Nu är det Östtyskland sin tur att visa. Ja, jag vet. Spacemaker har mast om det många gånger. Ja, men nu är det så Master System är mycket bättre. Try this jump. Kan diskuteras. Vad är low pole grip då? Ja, du väljer grepp. Oj, det var lite till ute med... Ja, det vet väl inte... Du må träffa... Precis, jag tror vi valde riktig hobby. Att vara gamere. Ja. Icke sportsfolk. Jag förstår inte vad jag ska göra. Träffa i det där gruppa i madrassen där. Jaha. Det var ju jävligt lätt. Nej, det är dritvanskelig. Jag hoppade på att glöra det. Jag hade ett sånt hopp. Jag kom alldeles för tidigt. Ja. Det var det mye nuller. Det var mye nuller. Det var det mye nuller. 100 meter dash. 100 meter löpa. Är det en knopp eller två? Dash, är det... Det är bara löpning. Är inte det hopp då? Vem var du? Nej, det är jag som... Okej, det är bara en knopp. Du tjuvstartar. Ja, men... Han har streck allerede. Hekk. Åh, jeg hadde hekk. Nei, det har ikke kommet noe hekk enda. Det er rip-kontroll, ja. Det går jo ikke å trykke på begge her, der. Men er du sikker på at det er rip, da? Det nesten går nesten fortere bare. Ja. Du er rompe. Men det skymmer 7 sekunder. 7 minuter på 100 meter. Stopper opp og tar seg mat på noen midt i rettet. Feedbounce. Det var jo sånn fatt i dag. Er det du igjen, eller? Jeg tror ikke det. Men det er ikke sånn at man har to kontroller. Det er deg nå. Nå er det igjen. Nå er det grekerne som skal løpe. Nå. Stabil løpstil, sier jeg bare. Ja. Hvem er jeg? Du, han er blått. Den andre er jo riktig trøtt. Må jo si han som jogger. Kenneth gjør det samme, jeg stikker tunga ut. Det var bedre. Nå skulle vi zooma på Kenneth. Faen, han løper som faen. Sabotasje, sabotasje! Sabotasje! Nei, Alex! Gamla grekerna kan springa. Plutselig bare stopper det, da. Jeg tror du slår meg. Det var 20 hundredeler eller noe. Vad skulle jag? Åh, jag skulle bruka beina. Det var sånt då var. Ska jag representera Tyskland och Sverige? Ja, det... nu blir det press. Pole start. Men jag blir diskad! Ja, bra räckligt. Vad fan! Du har ju ont med 100-200 eller? Jag blir diskad! Jag förstod inte det. Varför vet du? Vet du om de skiter? Jävla tyskarna alltså. Tyskarna är det juxer. Ja. Konstant score. Konstant Kenneth. Ja, det gick bra. Skål chatten. Gymnastik, där är vi goda. Måste nog önska att någon gång ska vi köra ishockey-turnering på NES. Vad är det bästa ishockey-turneringen? Jag tror det är det där jag är. Det är ganska mycket... Vad är du? Är du gymnast nu? Samma som jag gjorde, bara var det. Är du löpa eller? Jag vet inte. Är det stillestående hopp? Nej. Och för fan, det här minns man från gymnastiken när man var liten och hoppade över såna jävla bockar. Hvordan löpte? Jag tror den löpte av sig själv. Fick synd, detta är god. Nu ska tyskarna visa hur man ska hoppa över de här hästarna. Jag vet inte vad jag gör, men... Jag har en jävla rumpa då. Åh, jävla. Vi är så goda i sport. Ja, men det är inte... Man har inte peiling på vad man ska göra. Hon har känt... Det var skicklig jävla bubble butt. Bubble butt. När kommer Sian med Barba... Ja. Barba... Mango butt.
But. Får vi bare en sjanse hver? Fikk jeg gull allikevel? Why? Fordi det var A i navnet ditt. Ja, ja. Det er sikkert så enkelt som det. Men fikk du gull? Ingen altså. Knäckat. Nu fick jag en bättre upplevelse på mesta systemet i alla fall. Vad är bästa konsolen? Oh, man kan vara upp till 4 spelare. Ja. Alltså, i manualen står det ju garanterat hur man ska spela spelet. Men magaplask. 0 1 som går 0 på 1. Nice space. Där kan åka runt. Det är mycket fin natur. Tuttela specialista. Polvolt. Det måste ju stå på svenska med, eller? Jag har 100 meter frisim. Den sista grejen är den olympiska spelen. Den kan vara avgörande vem som blir den slutliga vildare. Fosterstil. Vilken är vi på nu? Simhopp? Är det här simhopp? Bara spränger det. Flindret med att han blir fiskad. Är det här simhopp? Ja. Du hade gott om tid till att få till en del effektfulla hopp under träningen. Men stunden kommit in att imponera på den fullsatta publiken. Varje spelare avslutar sina 4 hopp i tur och ordning. Reverse diving. Det är 3 med bästa poäng. Ja, du hoppar på 3 forskjellige måter. Ibland är det ingen bil utan... Det är ju ingen förklaring på hur du ska rätta dig ut, liksom. Nej. Underbart space. Är det Kenneth, eller? Ja, jag tror det är 3 försök hver. Är det inte någon sån här döds? Fyrhört. Är det en gång? Det är en stämning. Tänk att få 9,2 på 3 hopp. Men det är Alex fortfarande. Enda ett. Inward dive. Jag tycker vi har blivit knockade av att det är bara Alex igen, siden vi har... Jag tror det är kul. Ja. Men den enda grejen är att jag kanske hade haft en chans. Jävlar vilket... Lamma på räv. Ja, men det blev ju fan bra. Målplask och hundsinne. Dive rating för Alex. Nå må det vel være neste måned. Ja. Nu er det gøy. Nå er det gamle grekerne. Skal du... Ok. Nå skal det. Sånn er man har... Den her er Jan forresten, velkommen. Vi har narkoknekken igjennom. Han er død. Altså, det der er jo perfekt å gjøre sånn amerikanen. Bare strekke ut det, så er det svett som tar. Vi viser egentlig bare hvordan man ikke skal gjøre det. Det er det vi driver med nå. Ja, kontrollene burde vi kanskje lese da. Jeg tror det har noe å si hvordan du lander det. Det er det som egentlig er... Alle hest lander rett. Det er sånn. Altså, det der gjorde ondt. Han er ryggen hans. Det er nesten verre enn det jeg gjorde, da jeg fikk knekke ryggen. Ja, herre, det har fan varit mycket åska hela veckan. Det är baklängshopp. Oj, helt ufan med. Ja da. Jag klarte faktiskt att landa med hodet först. Eller? Det är egentligen bara landningen som täller. Oj, du fick det högre score än mig. Du fick svinbra betyg. Svinbra er litt å ta i. Ja, ok. Ja. I denne klubben så var det bra. Det er fortfarlig ikke, men. Inward dive. Innan du jobb. Å, begynner med kjempefull. Du tok igjen meg da. På det ene hoppet. Du ser rockig ut. Jeg får rockig boksen. Hvor hadde vi da? Vi har vist inn en Robocop. Nei, Tyskland skal vise seg. For one or two player. Twice the mega power, står det. Master of two. Ah, det er boksningssvepp, såklart. Vel, vel, vel. Det er ganske fint. Nå, altså, det her kan jeg jo ikke få tjuvstarta i, i alle fall.
Det kan ju omöjligt bli diskad ifrån dykning, ja, eller? Vi ska inte hoppa. Stiger kläder jag naken. Det värsta att han tog oss igen på ett hopp. Va? Du har ju mye mer än det vi gör. Jag förstod inte vad jag skulle göra. Nej, jag bara hoppa och slippa knapparna. Men han landade ju helt fjärnt där. Är han tjuvröken på bassängbotten? Det är väl heller det att han inte drar och snurrar och gjorde allt möjligt där till luften. Han gjorde det samma. Men styr, kan jag göra något med styrkorset eller? Vet inte. Du är det på styrning. Twice the mega power jag känner för innan. Välkommen. Ja, detta var du bäst på. Rätt. Äntligen kan Östtyskland kanske få vinna något. Mm. Nej, nu är det sån här bakgåst-tjuvress. Är det ensam kit med Europlayer igen när du går spilspelare? Jag vet inte hur knappt det ska trycka på. Nej, men det vet ju inte vi heller. Nej, men då har ju det jag sett du, noe av. Du har bare uansett vad du gör så får du masse poäng, da. Jag är så snygg, det där. Jag truar domarna, vet du. Jag mutar dem. Jag inte truar dem, jag bribar dem. Se för en stil. Full fart. Den landar på beina. Det är det jag skulle gjort, skulle bara hoppa så slipper knapparna. Kolla mina scores! Det är helt sjukt. Oj, fick jag mer än dig? Jag trodde jag fick gummi dig. 66,7. Det där är... Det var ju utklassning. Enda enda guldet ja. Tyskland får. Ska du ha något dricka, by the way? Det hjälper mig det där. Urge. Nej! Ska du ha något dricka, Mikael? Öl. Jag tar en liten av dig. Mm. Betyder att jag måste svämma som en tulling, va? Eller jag kan bli med. Jag kan nog ta en... Eller nej, jag kan ju inte röka i det här spelet. Fan. Är det ena mer? Åh, oh, men... Nej, detta var inte lätt att hålla på i längden. Varför svämmer den inte bort? Där ja. Ja, det tror jag var space. Jag kan lika gott att drukna. Hur gick det med simmandet? Det gick inte så bra. Simmar i... Eller är det någon okay. Kenneth då? Grekarna kan ju inte svälla. Med lite bira. Det blev en Peroni här. Eller Peroni. Skål, folkens. Jag kan inte dricka mig där, för att stoppa upp. Jag vet inte vad vi ska göra. Det är som alla andra plackar. Vad dricker du? Ja, error. Det kan jag göra så. Masse vann till Grekland. Det var jag som bara trodde det var bara sand i Egypten. Tror du det? Vänta lite vitvin, gör du rätt med dig? Stopp, hela verden stoppet. Det ser ikke ut som jeg har svømt noen gang før. Det her var den trøtteste... Hvor gikk det for deg? Han skal tilbake også, da. 11 er også min. Klassik. Ikke enda. Ja, du må trykke. Han skal ligge og njule ball, litt. Ball, ball. Hva er det du måtte gjøre på? Bare trykke fort. Spacemaker 82 Cherry X100. Bestefar, jeg kan ikke svømme. Nei, lille skatt, det kan ikke jeg heller. Det kan ikke jeg heller. Skål, Space. Takk for bitene. Ja, ja. I minutter så er det med en under. Dette var... Ja. Är det min tur nu? Ja.
Är det bara ett hit man får? Kan man tjuvstarta eller inte? Vet inte. Pröv. Jag väntar. Go. Ja, hoppa då! Men va? Den ska svämma. Det måste ju vara något fel med det. Det är det varannan. Vi försöker ända fort. Nej, du måste bara spänna som fan. Det går inte att spamma med. Jo, men... När du får det farta så... Nej. Jag får aldrig upp farten. Nu sitter jag och knäcker mot dig. Det blir bara dritvanskligt. Oh, nej. Där är det. Där ser du hört. Jag drog det. Nej. Fan, jag trodde det hände något. Kom igen! Slå huvudet i kallt. Det här var fan svinsmort. Sally kan simma, det är bra. Det är bra att få fortsättning kan svämma. Jävlar. Tysken. Tyskarna kan ju vara god svämmare, Jörgen. Hylle på tyskarna. Den här gamla trötta drabant. Den här ligger och drömmer om det. Man är riktigt i ah, det där gick inte bra. Jag var fan snabbare än Kenneth. Va? Jag drucknade 10 gånger. Det trodde jag aldrig. Kenneth tog någon paus. Oj, nu händer det något. Är det här om hatten eller? Hatten är livets roligt. Hur så spelar de för att jag drunknar? Hon spelar de för att Kenneth drunkna. Ah, skål. Likrig. Jag vant. Jag vant att spela, jag vant. Finns ingen som är snabbare än att det är sant. Säkert som du har någon med. Vi kan titta på väst. Då blir du en GG likaväl då. Vi kan titta. Är du GG det? Nej, det här tror jag är GG på. Jag tror inte det blir GG. Eller? Det är ju inte något mer. Alltså. Det är ju inte något mer. Nej, men man kan, måste väl kunna... Competing one event. Kanske var det vi skulle prova först. Practice, ja. Vad händer om man väljer competing? Vi tänker practice. Vi bara testa. Vi kan ta en runde till då, kanske. Jag tror det blir GG. Jag tror det blir GG. Det är GG. Det är inte någon måte att göra det. Alex vann. Det blir norsk GG. Norsk-amerikaner. Okej, vi tar dem. 1988, kan man titta, vad är världsrekorden? Jag är enig, Space Track and Field 2 är mycket bättre. Här är världsrekorden. Jag fick världsrekord på 100 meter dash. 1988. Det står ju Alex där. På 2 sekunder. Och jag spelade så dåligt. Och vad var det de som hade världsrekorden gjorde på? Det var helt baklänges. Självklart är det äkta. Okej, kan någon kolla upp? Kan chatten kolla upp vad var världsrekordet i 100 meter? Jag vet inte världsrekordet. 1988. Och det är 6.20 eller något. Nej, 1984 är det nu. Epyx. Vad var världsrekordet i 100 meter 1984? Kan någon ta reda på det? Så kan vi se om Alex slog det. Jag 09 något. Alltså, vet du hur dålig det är att det är hvis en som sitter i en soffa slår deg i verdensrekordet? Första gången. Första gången. Sofagrisen tok deg igjen på 100 meter. Nybegynner. Ja, men du slog 2 världsrekord, för fan, det skriv upp i det i CV'n, Alex. Ja, det må på CV'n. Det blir lagret här nå på kassetten, eller? Ja, men det är jo, det gör vi nu. Är det minne? Ett tag. Jo, men jag startade om, eller resetade ju. Ja, den vet du, Pixie. Jag bara sitta här, ja. Ja, men polevolten kommer vi aldrig finna ingen av oss förstod vad man skulle göra. 100 meter, jag fuskade så jag kom ju inte, fick ju inte ens vara med. Får jag träna på 100 meter? Jag vill bara testa hur eventet är. Men här kunde man spela på, vad var det, 4 play var det så? Ja, 4 play kan man spela. Oj. Jaha, det var inte så jävla lätt det här, men... Jag förstår, jag kommer upp i
Ja, jag är den första av oss som får mig förlora. Det är, det är väl varannan, eller? Ja, varje gång. Ja. Jag har dålig rytm. Jag är den första av oss som förlorar. Skitspel. Lyckan av ett rekord för mig. Ja, Ralle, jag märker det. Oh, man. Jag fortsätter springa. Ett varmt spel. Nu äntligen fick upp farten ett litet. Replay, nej för helvete. Jag tror vi är i rundorna. Jag tror vi är. Men okej, det här sätter vi väl. Kan vi nog fan grönmarkera, kan vi inte det? Ja. Eller vad tycker du? Vad tycker är det, det här? Det finns väl inget annat sätt? Kanske. Eller du måste få av dig världsrekorden då. Jag tog två. Jag tycker vi grönmarkerar det här. Alex fick... En GG. Alex fick två världsrekord. Världsrekord. Nästan väldigt kul som animerade med att han snurrade i första träffningen. Första gången han spelade spelet. Papyr med den här fackaren. Tafirio. Tafirio? Ja, jag har lärt oss i norska rapporter.